Rainer Nyberg, vilken har varit din utgångspunkt när du har intresserat dig för trådlösa teknologier och följderna för hälsan? No, det har egentligen börjat med att jag har varit väldigt intresserad av teknik. Att använda den i mitt jobb, när jag jobbar vid pedagogiska fakulteten som lärarutbildare, jag har haft projekt om IT-pedagogik till exempel, och på basen av det så föddes ju två böcker, den ena som handlar om utbilda via internet och den andra skriv vetenskap med stöd av internet. Så det är mer nyttan då än skadorna som var din utgångspunkt? Ja, absolut. Bara tänk på nyttan förut. Och jag har använt mobiltelefoner och nu när jag uppdaterade den här senaste boken så skrev jag hela tiden på mitt trådlösa tangentbord och hade trådlös mus i handen tills jag började tycka att det sticker i fingrarna. Vad beror det på? Och så började det egentligen med att jag julen 2012 läste ett brev till jultomten där mitt barnbarn önskade sig: snälla, snälla tomten, allra helst vill jag ha en iPad. Och hur reagerade du då? Jag tyckte att det var bra, jättebra, att de började använda datorer redan. Då visste jag ingenting om att det kunde vara något problem med det. Så jag tyckte att jag ville gynna. Men nu har du gått över till att se vad det finns för forskning på området om skadorna, om de hälsovårdliga skadorna. Har du blivit förvånad över vad du har stött på i olika forskningsrapporter? Mycket förvånad. Och det började egentligen med att min syster sände mig ett tidningsurklipp från Sverige att mobiltelefoner och iPad kan skada din hälsa. Hur skulle det kunna vara? Alla använder ju. Men tänkte jag nu, jag ska läsa. Så i mars, för mindre än ett år sedan, började jag läsa. Tre veckor satt jag och läste. Eftersom jag har hållit kurser i informationsteknik och skrivit 120 sidor om hur man söker information och dokumenterar vetenskaplig information i den här boken, som jag just hade uppdaterat, så visste jag ju hur jag skulle söka. Och vi har ju fantastiska hjälpmedel inom universiteten. Nelly-portalet till exempel, som du kommer åt all vetenskap på en minut. Och vad var ditt första intryck? Vad hittade du? Det första jag hittade egentligen som gjorde intryck på mig var Europarådets varning. 2011 hade Europarådet varnat alla sina medlemsländer och sagt: ni måste varna era invånare för den fara som mobilteknik och trådlös teknik utsätter dem för. Och i synnerhet barn måste man varna. För de är speciellt känsliga eftersom de ännu utvecklas. Deras skallben är tunnare och de är mottagligare eftersom de ännu växer. Så det förstod jag att, jaha, då måste man skydda barnen. Och då så säger de ännu så här i Europarådets varning: om vi inte gör det så kan det leda till väldiga mänskliga och ekonomiska kostnader. Så du var fast. Nu var du definitivt fast. Vad hände sen? Då blev jag skrämd. Och så läste jag vidare i en rapport, vetenskaplig rapport. Det här var ju bara ett politiskt ställningstagande. Men jag tänkte att jag måste läsa vetenskapliga rapporter. Bland annat hittade jag då en från en internationell rapport som heter Bioinitiative 2012. 1800 forskningsrapporter. Och då sammanfattar hon: om vi inte gör någonting nu så kommer det kanske att bli en global epidemi av hjärnskador snart. Det här satt hårt för en gammal pedagog. Då blev jag rädd för den teknik som jag förespråkade i de här böckerna. Och då förstod jag, med kabel är det inga problem. Men med trådlöst, då är det problem. Och det är många problem. Det är inte bara hjärnan som utsätts. Man har alltså märkt skador på hjärnans blodkärl. Vi har ju alltså i vår hjärna så har vi ju
600 kilometer blodkärl i en enda hjärna. Och det är för att vi behöver försörja med syre de nervceller som finns i hjärnan. Och av dem finns det 60 miljarder nervceller. Och fast de är så små, så om man så har de, varje nervcell har en utlöpare som är mellan 1 millimeter och 20 centimeter lång, i allmänhet ganska korta, till och med under 1 millimeter ofta. En enda sån utlöpare har de, men de har annars kontakter, 1000 kontakter, men en sån här utlöpare är lång. Skulle man rada de där nervcellerna efter varandra, skulle det räcka 4 varv runt ekvatorn. Och när jag börjar liksom förstå det där och sätta det i sitt sammanhang, hur känslig hjärnan då kan vara, om de här blodkärlen är så långa i hjärnan, så måste de också vara väldigt tunna. Och det visar sig att det är just det som är problemet. De här tunna blodkärlen i hjärnan har väggar som är ännu tunnare. Och när man utsätts för mobiltelefon, så släpper de inte ut enbart syre, utan de släpper ut ett protein, albumin, som dödar nervceller. Och det kan man se på bilder. I Sverige har en forskare som heter Persson forskat sånt här. Och han visar direkt hur det skadar. Yeah. Vad har det här lett för slutsatser nu i din egen verksamhet? Du föreläser här idag om hälsokonsekvenser för mycket vistelse i trådlösa miljöer. Men vad har det lett för personliga åtgärder för din egen del? För mig själv har det ju lett till det att jag undviker att ha på telefonen annat än i flygplansläge, för då är ju kopplas alla trådlösa nätverk bort. Jag använder inte den här intelligenta utrustningen så mycket mera. Jag har haft i många år och haft dem alltid på och alltid med. Nu glömmer jag ofta telefon hemma, för jag har den inte påslagen. Men jag kollar det då och då. Är jag hemma, så kollar jag e-post via vanliga datum med kabel. Jag har stängt av modem, trådlösa modem. Jag undviker överhuvudtaget sådana miljöer där det kan finnas mycket av den här radiofrekventa strålningen, som det kallas. Om vi kort ännu berör det seminarium du ska prata vid idag. Vilket är ditt huvudbudskap här? Du är inkallad som föreläsare. Först måste jag ju sammanfatta mycket kort om hurdan apparat hjärnan är. Det är den mest komplicerade struktur som finns i världen. Alltså den är mer komplicerad än alla flyg och så vidare. Och det betyder ju också att den är väldigt känslig. Du får inte ha på mobiltelefon i flyget, men du får ha på den i fickan och till och med öra. Och det kan skada, det är det som det skadar. Och det som jag kommer att tala om är då olika slag av skador som det kan leda till. Och sedan framförallt, hur kan man skydda sig mot de här skadorna? Hur kan man undvika att drabbas allt för mycket av det? Men din rekommendation på basen av det du nu har berättat är att det lönar sig att övergå till gammaldags kabel och använda trådlös energi bara då vi måste göra det. Eller tolkar jag nu det är rätt? Absolut lönar det sig att använda kabel om det bara går. Men det går inte på läsplattor, iPad till exempel. Det har bara trådlöst nät. Och dessutom är de lika starka som en mobiltelefon. Men du sitter ju inte med dem vid öra. Men om du sitter med dem i famnen och har ett barn i famnen, eller som pojkarna går med telefon i byxfickan, så visar det sig att spermierna dör av det. Spermierna blir också långsammare, de som överlever. Det har visat sig att grodyngel dör om man har två behållare med grodyngel likadana. Men den ena avkärmar så att telefonmasterna på andra sidan gatan eller vad det nu var påverkar dem. Så visar det sig att 4% dör av de som är skyddade. Men 90% dör av de som är oskyddade. Och de grodyngel som överlever har dessutom missformningar. Så det betyder att grodor påverkas, människor påverkas, fåglar påverkas. Och många olika effekter på kroppen. Alltså det är inte bara cancer, utan de snabbaste effekterna är inverkan på EEG, alltså hjärnkurvan, och också DNA-störningar, skador som inträffar.
Det finns många olika slag av skador. Och det är därför som man måste skydda barn och inte mata trådlösa nät i skolan och iPad så att barnen tvingas vara där. Det är ju det är allra värst när man slår på flera iPadar eller flera läsplattor på samma gång som alla ska till samma modem. Då blir det så att var och en ropar. Alla de här iPadarna ska ju på en gång komma in. Då måste de så att säga höja rösten och höja signalen. Då blir det ännu farligare. Mycket saker att prata om idag. Jag får önska ett intressant seminarium. Tack för intervjun, Rainer Nyberg. Tack.